Den 54, eller nummer 4, så det är en ask med 6 golfbollar, väger 280. Så 6 stycken väger 280 gram. Samma ask med 4 golfbollar i väger 190 gram. Vad väger asken? Det finns olika sätt att lösa den här, men om ni ser här, från 6 till 4, det är negativt. Subtraherar man med 2. Och från den här, från 280 blir 190. Så vad tog vi bort? Så har vi 280, det blir 80 minus 90 menade jag, inte 80. Minus 80 gram. Eller? Ja, det är det. Så det vill säga, om jag tar bort igen, minus 2 där, så har jag 2 stycken. Då har jag 100 gram. Om jag tar bort minus 2 igen där, och då har jag 0 styck nu, så har jag ska ta bort 90 igen. Så det är 10 gram. Alltså minus 90 här. Minus 90 här. Då har jag 10 gram. Senare när ni läser andra, kapitel 6 kanske, om linjär lutning och sådana, så kanske ni kommer att göra på annat sätt. Men just nu, jag tycker att det här är bra sätt att göra. Det blir bara 10 gram. Frågan är, vad väger asken? Så kom ihåg att ni måste förstå, planera, genomföra och sen värdera. Jag tycker att det är rimligt därför att en kartong väger inte så mycket.